hit. Du är helt jävla väckehud. Nu har han öppnat så han har tagit bilnyckeln. Vad håller ni på med? Ja, men vad fan öppnat? Varför kunde de inte öppna tidigare för då? Va? Varför kunde de inte öppna tidigare? Du. Ja, men du, varför tog du nyckeln för då? Jag skulle gå in där för det var ju låst. Ja, men det är öppet här nu. Ja, nu. Jag ska gå till skåpen. 94 någonting, eller?